Ja, god morgon. Det här är Lundsbergs skola. En tidig morgon. Vi tänkte att titta in lite grann och se vad som händer innanför väggarna på Lundsberg. Jag tror att vi tar och gör så här att vi börjar vår rundvandring här på Lundsberg i kyrkan med en liten morgonsamling. Följ med in så lyssnar vi lite grann vad som händer. Efter den här mjuka inledningen i kyrksalen så har jag nu tillsammans med mig Hans Helén som då är rektor för Lundsbergs skola. Och sen har jag intendenten Ebbe Altin med mig. Och de här två herrarna ska berätta för oss lite grann om Lundsbergs skola. Och den första frågan jag har det ska jag ställa till Hans då. Och det är att jag vill att du presentera lite grann, vad är Lundsbergs skola egentligen? Ja, Lundsbergs skola det är en internatskola. Det grundades 1896 och det är Sveriges äldsta internatskola. Och det består av såväl pojkar som flickor. Det var pojkskola fram till 1967. Man hade gjort vissa försök tidigare med flickor men det hade inte slagit så väl ut. Men från 1967 då är Lundsbergs skola en blandad skola med såväl pojkar som flickor. Idag så har vi plats för 270 elever ungefär, ja. Fördelade både på gymnasieskolan och grundskolan. Ja. Vi ska återkomma lite grann vad ni har för någon utbildningsformer senare. Jag skulle vilja fråga lite grann, vi går tillbaks redan då när ni startade den här verksamheten. Hur kom det sig att det blev en internatskola här överhuvudtaget? Ja, det kan man verkligen fråga sig så här sett efteråt, men det finns en idégivare, man kan kalla det en genialisk person, William Olsson, som var känd på sin tid för som en affärsman. Han hade ett ursprung härifrån. Hans farfar härstammar från Kroppa, där han var präst. Han var även kyrkoherde i Lungsund. Och sen så emigrerade, kan man säga, fadern Martin Olsson till London och öppnade en trävaruagentur. Och där föds William Olsson i London. Så han är en riktig Londonbo egentligen. Tillsammans med, jag tror, en hel del syskon. Och så småningom så när han växer upp och han blir drygt 10 år så sätts han i skola i Karlstad. Och på sommaren här så är han hos sin farbror som då var kommunister i Lungsund. Och då är han här i trakterna då på Lundsberg. Och träffar här en dottern till ägaren till Lundsbergs herrgård, Bergman heter de, som sen blev hans fru. Så att han har en naturlig anknytning till området. Och så i London så intresserar han sig för skolväsende. Och hans vision eller idé det var att man skulle ha en skola i Sverige
för såväl engelska pojkar som svenska pojkar. Det är bakgrunden och idén. Anledningen att Lundsbergs skola ligger där det ligger, det är det att den bördiga jordbruksmarken, den kunde man inte ta om hand, utan man fick tränga upp sig i skogen som inte var så betydande på den tiden. Idag skulle man kanske gjort tvärtom. Så börjar man här, efter en massa förhandlingar så får man till stånd. William Olsson köper så småningom, blir ägare till Lundsbergs herrgård. Och 1896, den 30 januari, då kommer de första eleverna hit. 5 stycken. 2 engelska pojkar och 3 svenska pojkar. Och så är det på gång. Ja, hur har utvecklingen varit då? Idag har ni cirka 275 elever. Har det varit ständigt ett ökat elevantal? Hur kan du berätta lite grann hur det har varit? Ja, när det började från början så kom det som en explosion. Vi har idag 7 stycken internat, eller 7 elevhem, fördelade på flera byggnader då. Men de här internatdelarna, de kommer till stånd de flesta vid sekelskiftet. Det äldsta, det är ju herrgården, det är den gamla byggnaden som fanns redan när William Olsson köpte det hela. Sen kommer Forest Hill, byggs 1898, Björke 1901, Gransäter 1902. Där har vi de 3 pojkhemmen som fortfarande är i bruk. Så att det blev en explosionsartad utveckling. Sen bygger man en skola här i, man lämnar herrgården som också fungerar som skola i början, och i slutet på 90-talet så byggs en skolbyggnad här. Som sen, den brinner ner i mars 1906. Och den skolbyggnad vi är idag, den byggs på rekordtid faktiskt, från då mars 1906 och i augusti 1907 då den här skolan byggd, som jag tycker nästan är ett mirakel att helt oförberett kunna få upp en sån pampig byggnad. Arkitekt Lallerstedt, dåtidens stora arkitekt, är den som har ritat skolan. Ja, efter de här inledningarna här så ska vi ta och be oss ut lite grann i verksamheten, och vi ska titta in i de olika utbildningsformerna man har, alltså det är då högstadium och gymnasium. Ja, Hans, ska du berätta lite grann för oss vilka utbildningsformer ni har här på skolan? Vi snuddade vidare förut lite grann. Ja, vi har ju grundskolans högstadium, klasserna 7, 8, 9, och så har vi gymnasieskolan, samhällsvetenskapliga programmet och naturvetenskapliga programmet. Fördelningen är faktiskt så att de flesta elever är gymnasieelever, ungefär 220 stycken och 50 på högstadiet. Jag tänkte att vi skulle visa klass 7 när de har fysiklaboration, så får vi träffa de yngsta Lundsbergseleverna. Ja, då tar vi och går in får vi se. Och det sätter ni fast i en sån här buff i stativet. Så ni tar göra det. Ja, vi ska du försöka presentera lite grann utav skolans verksamhet, och du heter? Hille Liljegren. Ja, har du jobbat här uppe länge eller? Det är fjärde läsåret. Det är fjärde läsåret. Har du arbetat på, om man får säga, vanlig skola tidigare? Ja, eller? Det har jag gjort under många år. Ja, jag visste det, var därför jag ställde frågan. Tycker du att det är någon skillnad på sättet att undervisa med eleverna och så vidare? Nej, det tycker jag inte att det är. Nej, det fungerar likartat. Ja, visst. Det är ju precis samma kurser som vi läser här. Ja. Det jag är fascinerad av när jag är här uppe, det är då att det finns en annan disciplin. I alla fall ute i korridoren där man möter eleverna. Möter du det inne i klassrummet också? Jo, det kanske är lite annat än på andra skolor. Det här med att alla reser sig och man säger god dag och sådant. I andra skolor är väl kanske hej det mera vanliga tilltalet. Ja, hur påverkar det sättet att undervisa? Inte alls. Inte alls. Nej. Det är likvärt. Ja. Ja. Okej, då ska vi inte störa er längre här, utan då ska vi vandra vidare. Tack så. Ja, vi befinner oss nu i en, vad då för någon sal? Ja, det här är fysiksalen, en gradängsal som ligger då alldeles i anslutning till preparationsrum och laborationssal för fysik. Ja, det är ju ljusa och trevliga lokaler. Ja, det tycker vi. Vi ser ju det också, att
Det är också det att vi har ju väldigt låg omsättning på lärare, och det beror just nu förmodligen på att vi har så bra lokaler. Mm. Ja, då vandrar vi vidare. Nu har vi pratat om högstadium, och du har också berättat att större delen av skolans verksamhet är gymnasium. Nya läroplaner pratar om program och lite nya utbildningsformer. Hur har ni det, och vilka program har ni att erbjuda eleverna här? Ja, vi har de gamla teoretiska gymnasie teoretiska inriktningarna, samhällsvetenskapliga programmet och naturvetenskapliga programmet. Det är de enda två program vi har och som vi kommer att ha också. Ja. Hur är med rekryteringen till naturvetenskapliga linjen här uppe? Ja, den har varit väldigt bra på senare år. Kanske också beroende på att vi har så pass bra lokaler. Ja. Vi har haft, ibland har vi två paralleller. Men vi har en cirka 20-25 elever som minst har haft den de senaste åren. Ja. Varför jag ställer frågan är därför att det är väl så att totalt sett i landet så är det lite problem med rekrytering på den biten. Ja, det har det varit. Men vi har nog varit bättre tillgodosedda på de senaste åren i varje fall på naturvetenskapliga sidan i landet i övrigt. Ja, på en sån här skola och överhuvudtaget alla gymnasieskolor så vill man ha någon specialitet. Har ni någon specialitet här uppe? Ja, vi har ju försökt lagt en del av det utrymme som den nya gymnasieskolan ger att satsa just på kärnämnen inom naturvetenskapliga sidan då, på deras specialiteter, och framförallt en på språk. Mm. Därför att många av våra utlandssvenskar, de tillför ju här ett språk och en intresse för språk som kanske utöver vad landet i övrigt har på sina skolor. Mm. Är det några speciella språkgrenar som ni har idag? Nej, vi har vad vi kan erbjuda, det är undervisning i engelska förstås, franska, tyska och spanska. Ja. Det är de språk vi har. Ja. Latin och grekiska och sånt där, det förekommer inte här heller? Ja, ibland så gör det. Det beror på underlaget. Vi är öppna för att ha latinundervisning också. Vi har haft det då och då. Vi har en väldigt bra latinlärare här. Men på grund av att vi är en ganska liten skola har vi svårt för underlag för att driva en sån undervisning. Har ni något samarbete då med skolorna runt om kring närliggande kommuner? Nej, tyvärr så har vi inte det. Det har inte fallit sig så. Vi har ett visst, några elever i Storfors kommun går hos oss, både på grundskolan och gymnasieskolan. Men de skulle kunna vara fler. Det finns en examen som ni är lite stolta över som du vill prata om nu. Ja, för några år sedan så fick vi kontakt med Skandinaviska skolan i Bryssel. Och det gällde då den här utbildningen som är förekommande i hela världen. IB-utbildning står för International Baccalaureate. Och vi har ett samarbete då med skolan i Bryssel att våra elever, de förutom avgångsbetyg från student eller från gymnasiet, så den så kallade studentexamen, så kan man komplettera den genom att sista året läsa ett antal ämnen här, IB-ämnen. Sen kan man göra ett fjärde år i Bryssel och där få avlägga ett diplom för IB. Och det gör att de har då möjlighet att söka in på många universitet och högskolor världen över. Och även då få en annan möjlighet att komma in på högskola och universitet i Sverige. Och då, vi har varit väldigt lyckosamma. Hittills har ingen misslyckats, men många har fått väldigt fina resultat. Det är vår internationella strävan, kan vi säga. Vad är det för ämnen man läser extra då? Ja, det är svenska och engelska, matematik och biologi och historia framför allt. Historia läser vi kanske i Sverige mindre än man gör i många andra länder i världen. Det är det. Och det är det som man sen också kan man välja i Bryssel lite grann. Men fördel med vår IB-profil, det är att våra elever, de har en fullständig avgångsbetyg från gymnasieskolan och får ytterligare en IB-diplom. Det är, vi är ensamma om det i Sverige att ha den profilen. Helt plötsligt så förflyttar jag mig 25 år tillbaka i tiden. Jag känner paniken inför de kommande timmarna när man då skulle ha skrivning i aulan. Vi ska jämt titta in och se lite grann hur det ser ut idag 1994.
Ja, som ni ser så är inte bilden så förändrad emot dem som det såg ut när ni då äldre kristna hamnare gick i skolan. Utan här sitter man och arbetar tyst och intensivt med proven. Idag är det matematik som är huvudskrivningen här inne. Och skrivningen pågår cirka 3 timmar skulle jag tro. Och de jobbar energiskt allihop. Ja, Ebbe, nu får du förklara lite grann. Nu är vi alltså inne i köket här, rykande kokfärsk potatis. Förklara lite grann hur köket är uppbyggt och vad ni levererar mat till. Ja, köket är uppbyggt som ett centralkök för hela verksamheten här. Ja. För alla 270 elever plus personal, ja, och även andra som kanske behöver en måltid. Ja. Och det finns ingen central matsal. Utan maten körs ut till respektive 7 elevhem. Och där fördelas den då i ett fördelningskök. Allt eftersom. Det är väl den princip som vi har när det gäller maten. Och sedan så vill jag nog säga, vi kom nyss ifrån ett sammanträde vi har haft med hemledningarna på. Och där berömde man att säga att det är väldigt bra mat man har på Lundsberg. Vi har en före detta skolkille som är husfar här, han säger det är mycket, mycket bättre standard på Lundsberg på skolmaten än det ute i Värmland i övrigt, som han sa. Ja, det låter ju väldigt spännande, för det var ju givetvis den fråga jag skulle ställa till husmor då, ja, som vi har med oss. Hur reagerar de här ungarna på maten? Äter de allting eller är det precis som i skolan annars? Ja, man på näsan, vi försöker ha nyttig mat, då, för vi lever ju här och ja, vi växer upp här, så att vi måste få... Mm. Mycket näringsrikt och sallader och grönsaker. Hur mycket mat tillverkar man här? Alltså det här är centralköket för då middag. Eller hur mycket menar jag? Middag, lunch och kvällsmat och allting? Eller? Lunch och middag har vi. Och. Lunch och middag. Så det tillagas här. Ja, då. Just det. Och frukost och kvällsmål och mellanmål är ju på hemma. Skickar vi ut här och det gör ordning på hemma. Ja. Ja, Ebbe, det här är ett av elevhemmena och det kallar ni... Klätten kallar vi det här för. Ja, det... Var namnet kommer ifrån, det vet jag inte riktigt. Men det är vårt senaste byggda elevhem. Ja. Och det är för flickor. Det byggdes ursprungligen då för pojkar när det var pojkinternat alltihopa. Mm. Men när man ifrån myndigheternas sida, från skolöverstyrelsen och utbildningsdepartementet sa att Lundsberg måste bli ett blandinternat, då fick det här stryka på foten som pojkhem och då har det varit flickhem sedan dess. Ja. Är det så med alla elevhem att det är enda pojkar eller flickor? Ja, det. Vi kallar några för blandhem också. Men ja, i övrigt så är det då separata flickhem, separata pojkhem. Det vi ser längst där borta, det är Gransäter, ett pojkhem. Ja. Och det här är då Klätten som vi ska gå in på strax. Sen har vi blandhemmen som, där har man då flera olika hus som hör till samma elevhem. Mm. Och där bor flickor i ett hus och pojkar i ett annat. Men man kan då ha gemensamma utrymmen som matsal, tv-tittande gemensamt. Men vi har den bestämmelsen att pojkar går inte in på flickrum och flickor går inte in på pojkrum annat än om hemledningen har gett sitt tillstånd till det. Då har vi kommit inomhus i elevhemmet här och nu har jag med mig då en husmor och du heter? Carolina Jonsson. Ja, ska du berätta lite grann hur ni har organiserat ett sånt här elevhem med husmor och husfar och allt vad det nu är? Vi är 34 elever här och det finns 2 hemledningar som är i tjänst från klockan 4 och till klockan 11 på kvällen. Sen har vi jour och så börjar vi 6:30 på morgonen med duka frukost till eleverna och så är vi i tjänst till klockan 1. Och det är 3-4 dygn i sträcket. Mm. Bor ni på hemmet också då? Ja, det är vi. Ja. Vad är arbetsuppgifterna mer än att duka frukost då? Till att vara till för eleverna och stödja dem och hjälpa dem i deras skolarbete. Kontakt med föräldrarna och se till att de går till skolan på morgnarna, har snyggt på sina rum. Ja. Att de kommer till måltiderna och att
ja, stödja dem i deras utveckling som ungdomar. Ja. När man flyttar ihop ett gäng tjejer eller killar så här, så det brukar alltid vara lite problem med ordningen. Är det inte det på Lundsberg också? Det är relativt bra ordning. Fast tonåringar är ju alltid tonåringar. Men jag tror det är lättare för oss att säga till ungdomarna än att vara förälder och säga till ungdomarna att de ska göra saker och ting. Kanske det kanske det som är behövs, ja, att vi behövde ha en sån här husfar eller husmor hemma för att sköta uppfostran. Skämt åsido då. Det här, hur roar de sig då? De kan ju inte bara läsa läxor och gå i skolan. De måste göra en massa andra saker. De har mycket idrott. Sen har de en väldigt fin kör som Lisa Svanström leder. Och musikundervisning och fria aktiviteter. Det är väl kanske mycket sport och så. Så pojkarna har mer att göra än flickorna. Men de har sedan skaffat sig workout och sådana program som de kör. Så har de hästar, de rider. Och det är flickorna som gör det. Ja. Och det får de sköta själva, hästarna. Ja. Ja, skulle du vilja visa oss ett eller några rum, får vi se lite grann hur eleverna bor. Det kan vi göra. Har vi kommit in i ett elevhem och här bor vem? Amelie Benett. Ja, du har varit här på skolan länge eller? Ja, jag var i nian. Nu går jag andra in. Ja, och du trivs med det givetvis? Ja, det trivs jättebra. Ja, har du bott på det här elevhemmet hela tiden? Mm, det. Ja, samma rum också? Nej, jag har bytt rum. Det här är tredje gången jag byter. Ja. När man bor ensam så här, är det inte väldigt ensamt då? Eller hur, är det bara skönt liksom att ha sitt eget rum och krypa in i? Eller? Ja, det är bara jätteskönt. Framförallt när man går i skolan också. Så behöver man inte vara beroende av någon annan. Ja. Hur tillbringar du fritiden då, förutom att läsa läxor? Jag sportar väldigt mycket. Och sen man umgås med andra. Sen så är jag också redaktör för Lundsbergaren som tar väldigt mycket tid. Redaktör för Lundsbergaren, får du berätta mer om? Lundsbergaren är alltså en skoltidning, vår skoltidning, som kommer ut 4 gånger per år. Och innehåller ja, vad som händer på Lundsberg och vad föredettingarna gör och alla som vill få skriva i den och sånt. Så, ja, alltså, det handlar om vad som händer uppe och... Ja, då förstår jag nästan att du har alltså inga fritidsproblem alls då. Nej, det har jag inte. Ja, när är nästa nummerutgivning? Till jul. Till jul? Ja, kan du avslöja några hemligheter i den? Det brukar inte, det brukar inte. Du får bli nervösning så lite. Ja, den här tidningen säljer ni då till givetvis eleverna här. Ja. Är det så att man... Alla elever får den, de som har gått här tidigare, får man prenumerera på den? Man prenumererar på den. Ja. Och det är många prenumeranter förstås? Ja, det är ungefär 1800. Det är det? Ja. Och de hör av sig då med bravorop och sånt där? Och, eller? Ja, de brukar kommentera och ja, sådär, skriva insändare och sånt där. Ja. Är det här ett uppdrag som du har ett år i taget eller är det... Ja, jag har det här året. Ja. Och så byter man alltså till våren. Så. Ja. Ja, som du kan konstatera så är ju vitt innefärgen i år. Har du sett det? Ja. Snygga tröjor vi har. Jaha, du heter? Camilla Lag. Ja, och du har varit här på skolan hur länge? Det här är mitt 5:e år. Jag börjar alltså i 8:an. Ja. Hur kommer det sig att du går här på Lundsberg? Det är så att min pappa är svensk. Jag bor utomlands i Schweiz och min pappa tyckte jag skulle få lite svensk kultur och lära känna svenska vänner. Ja, det låter bra. Ett sånt här rum nu som vi är i, hur mycket är privata saker, är personliga saker? Är det... det är allting. Allting. Ja, allting ja. Ja. Så att när du flyttar in då är rummet tomt i princip. Det finns en säng och ett skrivbord. Det finns en annan säng, det här är min egen säng då. Men det finns en vanlig säng. Och sen finns det hyllor och skrivbord. Ja. Och det är i princip allt som finns. Du bor alltså, dina föräldrar bor i Schweiz. Ja. Ja. Hur ofta åker du hem då? På loven. På loven. Mm. Ja. Men du längtar givetvis tillbaka till Lundsberg och Värmland. Ja, sådär. Sådär. Nej, ja. Men det är trevligt att komma upp och träffa vännerna igen. Mm. Men jag mår bra hemma. Ja.
Det här med fritidsintressen då, hur får du fritiden att räcka till? Jag sportar väldigt mycket. Och det blir så jag pluggar, om inte jag pluggar så sportar jag eller träffar vänner. Ja, är ni nere i Kristinehamn någonting? På onsdagar ibland, eller på middagar ibland, men det blir inte så ofta. Vad gör ni i stan då? Shoppar! Nej, men jag vet inte, äta pizza och kan köra skola och sånt. Ja, det här med att komma ner och få sig en pizza då, det är liksom en höjdpunkt där. Istället för den här hemlagade maten varenda dag. Jo, men man kan själv laga mat här. Ibland köper vi mat från Kristinehamn och äter här. Mm. Ja, jag har förstått att du trivs här. Ja, jag klarar mig bra. Ja. Du har alltså, går det sista året nu då? Ja. Det blir skönt. Det blir skönt? Ja, tycker jag. Vad blir det sen då? Det vet jag inte riktigt. Jag vill göra... Innan jag börjar plugga vill jag göra ett år utomlands i Spanien eller England. Tar det. Ja. När du pratar om utomlands, är det i förhållande till Sverige eller till Schweiz? Jag vet inte riktigt. Nej. Jag vet inte. Du känner det både som svensk och schweiziska? Ja, väl. Ja, ja. Ja, okej. Okay. Tack ska du ha för att vi fick prata med dig lite. Varsågod. Ja, ordning och reda i matsalen. Disciplinen är god. Man låter gästerna lämna matsalen först. Ja, då har jag slagit mig ner här tillsammans med Hans och Ebbe igen. Och så ska vi prata lite grann om det här med Lundsbergs skola. Berätta lite grann om ägarsituationen. Hur äger man en sån här skola? Ja, William Olsson, han äger den här skolan då från 1906 när det började och fram till 1908. Då tyckte han att det var dags för honom att titta över ägarsituationen. Och han såg ju att det här var ju ingenting som familjen han skulle överta, utan han ansåg att tillsammans med goda rådgivare att man borde bilda en stiftelse. Och i den stiftelsen så skulle då ägarskapet ligga hos de gamla eleverna. De elever som hade gått på Lundsberg. Ja, det får du nog utveckla lite grann. Alla elever äger, säger du. Nu får du utveckla. Ja, en stiftelseform, den är ju så att man blir ägare till den verksamhet som man erhåller eller får, vad ska jag säga. Och stiftelsen är ju sån att det ska ju inte gå med vinst, utan... Jag brukar säga att det är värre än Konsum, men det ska finnas så att säga inga inkomster eller inga förluster och inga vinster, utan det ska gå en budget som läggs upp, den ska så att säga de föräldrar som har sina barn här och som betalar avgiften, de ska betala en avgift där det inte fattas någonting när läsåret är slut, och det ska heller inte vara något överskott. Nej, nu kom du in på det här med avgifter. Hur, i och med att det då är så att säga privatägt då i en stiftelse, hur finansieras, hur får man intäkterna då? Ja, vi har ju varit i den situationen att vi har fått ett statsbidrag. Vi har ju varit privatskola ända fram till juli i år, 1994. Från och med 1 juli så är vi då en riksinternatskola, och då får vi helt andra statsbidrag. Men fram tills den 30 juni 1994 så har vi haft ett bidrag för skolverksamheten, men inte för internatet. Nej. Och det övriga då som så att säga, det är ju det som föräldrarna då får betala. Ja. När vi tänkte på det, eller när jag frågade om stiftelsen här, så hur styr skolan då? Är det representanter då ifrån gamla elever som är med, eller hur funkar det? Ja, vi har 13 stycken styrelseledamöter, varav 6 stycken är gamla lundsbergare, alltså före detta elever. 3 personer är styrelseledamöter som då är föräldrarepresentanter. Och vi har 3 stycken som är fackliga företrädare. Och vi har rektor som sitter med i styrelsen.
Och det är väl det blir. Ja, det blir nog 13, ja, jag räknade inte, men det blir det säkert. Är det några kändisar då som har varit med i den här styrelsen, kan man ju fråga då. Med ordförande idag exempelvis. Ja, ordförande är ju Tom Wachtmeister som är väl ganska känd inom industrikretsar och numera före detta vd för Atlas Copco, koncernchef. Ja, nu har vi haft val till EU och vi har bestämt oss för att komma in i den europeiska gemenskapen. Hur tror ni att det här kommer att påverka framtiden för skolan? Ser ni något positivt eller negativt med det? Ja, det här är ju en... Det är svårt att säga. Det är mycket om EG som är svårt att förutsäga. Men vi har idag cirka 40 stycken utlandssvenskar. Det har varierat i skolans historia. Ibland har det kanske neråt 5%. 40 idag, det är cirka 15%. Och det har kunnat lägga upp mot kanske 20-25%. Ännu mera vissa år. Det är en del av skolans filosofi att vi ska serva svenskt näringsliv med för de elever som eller de föräldrar som har barn utomlands. Att rädda dem till svenskt näringsliv åter så att de inte förlorar hela sin identitet. Det är viktigt. Sen är frågan då med EU vad det blir. Det kan ju hända nu att det blir så att man tar barnen med sig i EU. Att man ska utvecklas där. Då är det negativt förstås för Lundsberg. Men Andersen kan det också hända det att det blir en större rörlighet så att fler svenska föräldrar flyttar sin verksamhet utomlands men vill ha barnen kvar i Sverige. Och då är internatskolan ett fantastiskt alternativ. Så det är, jag vågar inte förutsäga det. Det finns två skäl. Det var bara intressant att höra era kommentarer om det. Som en liten slutfråga då så skulle jag väl vill jag höra lite grann om ni kan berätta om några kändisar som har gått på skolan. Hela filosofin med Lundsberg är det att inte vika ut sig allt för mycket. Utan vi har ju den uppfattningen att föräldrar oavsett vilket kändiskap de har ska kunna ha barnen här i trygghet. Och framförallt ska barnen själva kunna undvika allt för stor publicitet. Det kan man nog av ändå. Så vi... vill ogärna profilera oss på kändiskapet. Det är inte vår profil. Nej, det vet jag. Men det finns ju några i alla fall rikskändisar som prins Bertil har väl gått där. När gick han här förresten? Ja, det är ganska många år sedan. Det var före er tid kanske, så kan man säga. Jag tror han gick här i 4 år. Han är född 1906, tror jag. Ja, det är han. Det var någon gång på 20-talet. Så prinsen är också med då som ägare i stiftelsen Lundsberg? Det kan man säga som alla andra föredettingar. Och hans bröder, kungens pappa, alla bröderna gick här. Så nuvarande kungens far är också en av eleverna. Ja, nu hoppas jag ni tv-tittare har fått en liten inblick i vad som hände innanför väggarna på Lundsberg, och det var ju inte så konstigt. Det var ju faktiskt en vanlig skola med både högstadium och gymnasium. Och du nu som sitter där och funderar lite grann och vill ha mer information vet ju då att det är bara att vända sig upp till Lundsbergs skola, och både Hans och Ebbe ställer upp och ger ytterligare informationer om du tycker det verkar intressant. Cymbal, en av våra allra populäraste hyllor, hämtar den omonterad för bara 2995.
Boendets bank i Kristinehamn. Sparbanken i samarbete med Sparbanken Fastighetsbyrå. Det är vi som hjälper dig finansiera Kristinehamn, bit för bit. Det är vi som säljer Kristinehamn, bit för bit. Ska du sälja eller köpa? Välkommen till oss.